Är det mycket bagage? Nej. Trevligt. Alltså det, bagaget överensstämmer. Vi tar ut väskorna, ställer dem, så kan de söka bagaget. Ja. Så kan vi plockar vi ut alla, ställer upp dem, så söker vi här ute och fixar det. Ja. Efter ett tips har Lars och kollegorna vid Öresundsbron plockat ut en bil med tre yngre män som varit i Tyskland. Dels har vi pratat lite med polisen, men vi har även pratat lite med de tre ungdomarna i bilen. Så vi har beslutat att vi ska göra ett hundsök på bagaget i bilen. Är det din bil? Nej. Det passar hans bil, men då låter han dig köra där. Ja. Va? Ja. Det är snällt av han. Och vi kommer här. Du får lämna din väska. I Hamburg. Har ni gjort i Hamburg? Ja. De här tre killarna uppför sig, verkar rätt så lugna. Sen är det lite vad de har gjort nu, om de har varit två dagar i Tyskland. Kan väl märka lite på passageraren bak att han uppträder lite nervöst. 500 kan du ta och ha i fickan. Har du något annat på dig? Inget som jag kan skada mig på. Första gången du är med en tullkontroll? Det är blanda först. Det fattas det. Nu när Maja och Paddy gör ett sök, då visar Paddy intresse för en av en grå väska som har legat i bagageutrymmet. Och när vi kollar här nu så tillhör den passageraren bak. Maja gjorde även ett hundsök runt personerna, och då visar även Paddy intresse för passageraren bak. Kanske sjuan. Han går för här med hans väska. Okej, du får följa med mig. Du har ingenting i fickorna. Ingenting. Upp med händerna. Så, får du följa med mig. Du har ingenting i kalsongerna heller eller skorna. Så jag har beslutat nu att vi ska ta in han och göra en 27. En 27 är då vi tar av kläderna och känner igenom så de inte har dolt något i kläderna eller mot kroppen. Du ska få gå med mig in här i rummet så ska jag känna igenom dina kläder. Jag kan förstå om vi plockar in folk och ska klara av dem alla kläder att det är en jättejobbig situation. Men han kändes inte så främmande för det. Jag brukar ju försöka prata med dem och kanske lägga sig på deras nivå så de känner sig lite bekväma i det. Det avväpnar dem lite samma som att jag står ju ändå och analyserar han hela tiden. Ser hur han reagerar och kroppsspråk och sånt. Han hade rissla under pungen. Varför har du rissla under pungen? Han har ju inte en aning om varför han har det där. Han vet ju inte hur de har kommit dit. Risslapapper är ju inte förbjudet i sig. Men det vet han ingenting om. Jag frågar han också nu när ni har varit utomlands i Hamburg. Har ni rökat cannabis eller varit i miljö? Nej, han har ju inte rökat någon cannabis eller något sånt. Du kan vara ärlig med mig. Jag har inte hittat något annat om du inte har en väska. Men nu har vi kontrollerat honom, tittat igenom ryggsäcken och vi hittar ingenting som han inte får ha. Så att nu kommer han få gå tillbaka till sina kompisar. Lite risslapapper under pungen. Men han röker inte. Nej. Du frågar jag, varför har du det där? Ja, det vet jag inte. Vadå, är det din kompis som har stoppat det där eller? Vill man att pappret ska vara 37 grader? Jag vet inte. Ska du ha dina risslapapper? Jag vill ha gummihandskar när jag håller med dem där. Du kanske vill ha dem? Som du vill, vad tror du? Vill du ha dem? Vad tror du att det är? Vadå? Vad du är? Vad tror du att det är? Det är dina papper ju. Jag sa till mig att jag räcker. Nej, jag sa att du hade det under pungen. Ja. För det hade du ju. Men vill du ha dem? Ja, jag sa det. Men det är ju dina. Så, då ska vi gå ut igen. Han har ju gömt risslapappen av en anledning, antagligen för att om de blir stoppade och vi skulle hitta risslapappen så ökar det ju sannolikheten att vi gör en större kontroll. Men det känns ju bra. Vi hittar ju ingenting. Så nu får de ju åka vidare och åka hem. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!